Since when did you start advocating this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the sex. Yeah, but not this one. Snäpp mig. Men allvarligt. Vad håller du på med? Förlåt, det var bara ett skämt. Ja, jättekul. Kom och sätt dig. Det var bara ett skämt. Vad är det? Men jag lovar att han ska göra om så där. Gillar inte att du håller på sig där. Okej, jag lovar. Aldrig igen. Gubbe, förlåt mig. Okej.